Idag ska vi bara ta det lugnt. Ligga i solen, sitta i skuggan, läsa en bok. Ja, 90-talsfrukost. Gorbis och smoothie. Det är väldigt varmt idag. Jag tänkte jag måste ändå ta var med en liten promenad. Att hunden får en promenad, men när det är så här varmt då vill inte hunden promenera så mycket. Så då jag gör runt på ett viktbälte på 6 kilo. Det är bra träning det med. Jag precis börjat på en ny bok, Moonshine Mage. Det är en trilogi. Så det kommer nog ta ett tag att bli klar med den. Där borta ligger Milo och vilar. Och här står min drink. Och där uppe någonstans flyger ett plan. Det har inte hänt så mycket idag. Vi har legat och läst. Tagit en promenad. Och då fikat vid Jörmens slott. Tagit ett bad. Hämtat ett paket på posten. Surfat. Och nu ska jag läsa bok. Oj, vilken dubbelhaka jag fick. Jag filmar så här istället. Och vad är inte en slappardag utan lite god mat. Middagen är klar, så nu är det back to, oj, min bok igen. Oj, hur går det här till? Så. Sådär. Swipe to unlock. Så. Och så bara lite... Milo, ska du vara med mig? Ja, kom här då. Vad gör du för något, Milo? Vad gör du för något? Va? Milo vill absolut ta en promenad, så jag fick avbryta mitt supande och ta en liten kvällspromenad så här i solen. Det har inte blivit så mycket gående idag, så att det blir nog ganska bra att bättra på stegantalet lite. Som experiment tänkte jag låta min hund Milo bestämma vart vi skulle gå nu på kvällspromenaden, och så jag har ju bara följt efter honom. Och det var inte som jag hade tänkt mig. Det var en sjukt lång promenad det här. Alltså på min vilodag har jag redan gått 18 000 steg. Vad säger du om det då, Milo? Vad säger du om det då? Vad säger du om det, Milo? Vad säger du om det? Här slog vi precis 20 000 steg. Och så är vi tillbaka hemma igen med boken. Perfekt avrundning på dagen. Var är kameran där?